Varmt välkomna. Nej, men håll käften. Nu måste vi först ta en snus. Fille, du med? Kan inte du snälla i podden, podd 100, ta en snus? Aldrig mitt fyller liv. Fyller podden. Jo, då blir det snus. Får jag 100 000 i fickan då kanske? Är det 100 000 du behöver för att ha en snusjävel? Ja. Jag känner mig stark. Har du inte rökt en cigg? Nej. Okej. Okay. Har du inte aldrig rökt en cigg? Nej. Har du snusat? Nej. Du snusat? Nej. Nej. Har du aldrig haft en cigg i munnen? Nej. Och rökt tobak? Nej. Svärmorsrum. Du, fan, kung. Tack. Du tänkte säga att jag är äcklig. Varmt välkomna till en ny video. Idag är det väldigt varmt. Det förlorar. Ja, det var inte bra. Varmt välkomna ska ni vara till podd avsnitt 97. Är det 97? Ja, men 96 förra gången, tror jag. Ja, då är det 97. Jag tror att jag dubbelkollar. Ja, men det, så är det faktiskt. Och jag kom på en grej som jag Fille satt och pratade om. Att du har skor. Det har jag. Varför har du skor inomhus? Det känns lite, du är den enda som har skor inomhus. Nej, jag är en American. Men du, när jag var i USA för typ, vad var det? 6 år sedan. 6 år sedan. Och vet, jag bodde där och så. Just det. I 2 veckor. Så då går man med skor inomhus. Ja, så jag blev lite skadad från det. Det var 97 i alla fall. Men nu är välkommen nu tillbaka i Sverige. Nice. Nu är välkommen tillbaka till Sverige. Det känns lite konstigt att vi poddar så tidigt idag. Klockan är bara 13.27. Nästan 13.27. Jag är nyvaken i min nya lägenhet. Mm. Oj! Ja, just det! Hur gick det? Alltså jag kan säga så här. Du gjorde ingenting. Nej, det gjorde jag inte. Nej. Jag kommer aldrig i hela mitt jävla liv flytta igen utan flyttfirma. Nej. Det var första gången. Alltså jag har flyttat sen jag var 18, 7 gånger. Och då är ju alltid... Det är mer än en gång om året. Ja, ja, för fan. Ja. Och då har vi alltid flyttat, alltså då har ju familjen hjälpt till och grejer. Mm. Väldigt fint av dem. Varenda år. Det är som en tradition, kan man tänka. Alltså det är nästan som en julafton. Nu ska vi hjälpa Rasmus flytta. Ja, sorry. Lite som en familjeaktivitet. En reunion liksom. Mm. Mm. Istället för att fira jul och midsommar och sånt så kör ni Rasmus flyttbar. Nej, men vi firar ju det med, men då har vi har en extra tradition har vi. Nej. Just det. Nej, så vi hade en flyttfirma som kom och bara köttade. Alltså de köttade. De var i huset 8:00. På söndag. Jävla djur. De var klara i huset till 10:00. Mm. Sen vid 11:00 var de i lägenheten. Var klara vid 1:15. Men det är faktiskt bra jobbat, ja, det alltså. Det är faktiskt helt jävla sjukt alltså. För oss tog det väl 2 dagar, en månad att flytta. Ja, det är det. Nej, men vi är ingen flyttfirma. Nej, så är vi jobbar men inte. Men de var 22 och 20. Mm, starka grabbar. Ja, och jobba med det där på heltid. Ja, det skulle jag aldrig i hela mitt liv göra. Nej, jag hade ju aldrig. Jag testade ju det i en månad. Ja. Det var för jävligt. Ja, det är inte så kul. Nej. Men tänkte, han berättade förra veckan. Mm. Vet du vad han fick då? Då kom han bara så här, chefen bara, du ska vara här när 7:00 liksom. Han bara, visst, inga problem. Mm. Ja, då är det ett piano på 6:e våningen. Utan hiss. Ja. Alltså ett stort sånt här. Stort jävla piano. Det var det 300 kilo som han och en till skulle bära ner från 6:e våningen. Och de var 2 ändå. De var 2. Ja. De var 2 ändå. Ja, men vad schysst. Så där är det ju ingen match. A piece of cake. Ja. Nej, fy fan, för att få ett jävla piano 300 kilo över sig. Jo, tack. Mm. Så det var inte så jävla... Det hade jag inte velat jobba med. Nej. Men de var jävligt duktiga faktiskt. Mm. Så när vi var klara så fick vi en champagne. Asså? Mm. Fick ni en champagne och flyttfirman? Ja. Det borde vara tvärtom. En riktig reverse. Så, här. Så den ska jag poppa idag. För vet ni vad? Ja, må halleva. Nej, till Kia! Ja! Va? Just det, Kia förlorar idag! Hon lever! 1 år, va? Ett år? Kia fyller 1 år. Har du haft henne 1 år, eller? Nej. Nej, hon kommer väl inte nyfödd? Nej, 8 veckor. Så 52 veckor minst 8 veckor. 46. Nej. Det lät bra, men 46. Jo, det blir det. 4 plus 2 är 6. 52 minus 6. 8 sa jag ju. Aha. 58 minus 6. Nej. 52 minus 8. Fort då, vem snabb? Ja, 44. Det är 46. 44 är det 44, väl? Tack. 44. Ja, 44 vecka, 44, 44 veckor sen. Nej, då räknar du om här nu. 52? Ja, minus 8. 51.
50. 54 har vi då. Ja. Säg 40, plus 2. 44 har vi då. Ja, vi säger 44. Du sa 46. Kanske han sa, ja, vi säger 44. Ja. Ja. Ja, men jag hade nästan rätt. Ja, nästan. Plöt. Två veckor fel bara. Plöt. Ja, ett år alltså. Mm. Jävla Kia. Mm. Hon så var ju i lägenheten först i, ja, igår. Hur gick det då? Ja, men hon, man märkte ju att hon känner igen möblerna, alltså att det luktar hem. Ja, jo. Men man känner typ så här, hon är inte riktigt bekväm. Nej, hon men följer det efter oss vart vi än går. Inte så konstigt. Nej, men det tar väl ett tag att vänja sig. Ja, exakt. Speciellt för en hund. Ja, och det är så jävla tråkigt nu när du är så här på morgonen typ idag att man inte kan släppa ut henne bara utan ja. Man kommer lata masken fram. Ja. Ja. Du måste man gå en promenad. Fan, eller jag gjorde inte det, men nej. Det gravida Emily gick en lång promenad med Kea. Mm. Mm. Vet du hur många DMs jag har fått? Nu måste du säga till Rasmus, han är för taskig mot Emily. Mm. Jag vet, jag har fått det med. Mm. Men du är ju inte taskig. Nej. Hon säger ju, jag kan göra det här. Eller? Mm. Ja, ja. Jag, nej, trodde, jag trodde att det var så. Jo, men så var det idag. Hon vaknade vid 8, för fan. Då kan hon gå ut. Oh. Jag var ju lite tröttare. Ja, just vaknar det. Vi. Ja, men, jag är med, men ni får tänka på att jag är medberoende i den här graviditeten. Ja, just, så jag mår ju också mentalt och känner i kroppen. Typ idag kändes det verkligen som att jag blev överkört av ett tåg. Mm. För jag flyttade så mycket igår. Eller att Emily känner så också. Jo, absolut. Det är ungefär på samma... Ja, just det. Men du behöver lite mer sömn bara. Jag behöver lite mer sömn. Ja, eftersom vi män just måste förbereda för papparollen och så. Det här. Ja, för det är ju ganska manligt ändå att vara pappa. Mm. Ja. Ja, men det är så mycket hormoner och sånt. Mm, ja, det måste man utöka testot och sånt. Stor mage och barnet. Ja, exakt. Jag har också fått mage. Är det därför pappor får mage? För att man så här... Medberoende. Ja, dadbodden kommer efter medberoende. Ja, exakt. Ja, ja. Jag tror det var alla öl bara. Hur fan mår ni då? Jag mår bättre än aldrig förr. För att? Okej. För att jag inte jobbar längre. Och du har slutat jobba på heltid. Jag har slutat jobba. Just det. Du kommer aldrig mer jobba. Jo, snart. Jo. Om några år när jag har pluggat färdigt. Om några år. Nu är jag ledig i 19 dagar. Mm. Eller ja, inte längre. 15 dagar. 15 dagar. Sen ska jag börja plugga. Ja. Så nu har jag semester. Plugga. Stört. Det kändes som igår vi sa att du skulle börja plugga liksom. Ja, det var, ja, exakt. Det är ett halvår sedan. Ja, ja, det är sjukt. Ja, det är mer än ett halvår sedan. Men du är också den sista personen som jag hade tänkt skulle börja plugga. Ja, det är jag förstår det. Men också den första personen jag kände kan hoppa av plugget. Det är ingen mailstolpe jag vill ha. Nej, jag vet, men det hade ändå inte förvånat mig om du känner såhär, fuck det, skiten. Men jag ville ju göra det i gymnasiet. Ja. Men då var jag tvungen att gå. Tvungen, alltså så. Mm. Nej, men det, ja. Nej, nu är men... du tvungen att gå för att komma någonstans. Ja, någon annanstans än där jag är. För här vill jag inte vara kvar. Nej. Jag vill inte jobba kundtjänst längre. Nej, liksom. Nej. Nej, men det ska bli jävligt kul. Och helgen var fartfylld som fan. Ja, det, jag tänkte precis gissa det. Ja. Jag tog över Filles roll om inte du också festade. Ja, jag festade också. Ja. Jag väntar, men jag har tränat och jag har festat igen. Ja. Men när ska ni växa upp? Men jag tränade innan jag gick ut och festade. Ja. Så jag kompenserar. Ja, det är ändå bra. Mm. Ja, det är som att äta en banan innan du kör en Ben & Jerry's. Eller käka banan till Ben & Jerry's. Ja. Fruktsallad. Fruktsallad. Nej, det var bara lördagen. Sen igår... gick jag och tänkte sova vid typ, ja fan, vi var ju igång ganska länge. Så jag var väl hemma vid 7 på morgonen. Mm, 7 på morgonen. Ja, skulle ju sova. Mm. Det var inte roligt. Så jag satt och spelade istället. Mm. Mm. Skulle jag gå och sova lite senare då. Ja. Det var klockan 11, det var klockan 12. 11 på förmiddagen är vi på nu. På förmiddagen. Igår 11 på förmiddagen. Yes. Gick jag och somnade. Vaknade i morse klockan 8. Vänta. Det är 20 timmar. Mm, det är 20 timmar. Hallå, den är lite snigare där. Vår LED-skylt är lite snigare. Ja, så. Mitt fel. Mm. Ja, 20 timmar. Mm. Det är bra. Mm. Det måste du få ångest av. Ja, jag hade lite ångest. Men du... varför jag inte har massor med ångest? För vad fan skulle jag gjort igår? Jag skulle bara legat ändå och mått dåligt och vara bakis. Jo, men det jag tänker också att minska ångesten. Det är att du vaknar tidigt idag. Ja, av mig själv klockan 8. Ja, skitbra. Nu är jag tillbaka på banan. Ja, då är du trött ikväll vid 1. Men jag kände igen mig sen du sa att din farsas gick och la sig på fredagen och vaknade söndagen. Ja. Det var typ samma här. Jag bara, nej, fan. Nu sov vi inte bort en hel jävla dag liksom. Ja. Hela söndagen, för fan. Ja, för fan. Ja, jävla. Så kan det vara. Ja. Ja. Skönt sova. Ja. Nu är utvilad i alla fall. Ja, ja, det är väl skönt faktiskt. Men vart var du då? Nej, jag blev ringd av Volver. Okej. Okay. På klockan 12 på kvällen. Och det var på natten. Det var på natten, ja. Vad hände då? Nej, vi festade lite till 3 och sen gick vi hem. Du körde 3 timmar. Fest. Mm.
Klunkar min flaska och sånt. Vad är det med dig och vin? Ja, men jag bara vänta, kör. För att höra din förberedelse här. Vad gjorde du? Jag fick höra att vi skulle ut, först och främst. Ja. Sen jag gick och duscha, fick så ordna mig. Nya kläder. Klunkar vinflaska och så gick jag ut. Vänta, du klunkar vinflaska hemma? Ja. En hel? Ja. Med sugrör? Nej. Nej. Klunkar bara flaskan rakt ut. Hade du en vinflaska hemma? Ja. Eller snodde morsan? Nej, jag hade den faktiskt. Jag hade en egen och sen hade morsan också en. Du klunkade en hel vinflaska? Ja. Sen gick jag hem till Oliver. Vi shottade lite. Ja. Sen där tog det stopp. Vad tog stopp? Jag kunde dricka mer under hela kvällen. Jag kände mig förstörd från Hugo Park. Så att, ja. Men det var, fan, det var Hugo Park mycket. Förra helgen. Jo. Han är gammal. Men, spontant, nu sitter någon och skriker där ute. Det blev spontant bara. Han ringde mig. Vill ut? Ja, då kör vi. Mm. Sen har jag varit på kontoret hela natten idag. Igår, i natt. Men när sa du att du festa? I fredags. I fredags, okej. Okay. Fredag till lördag. Mm. Och nu lördag till söndag var jag... Nej, va? Söndag till måndag. Vänta. Nu fan det går. Lördag var ute. Nej, fredag var ute. Oh shit, nu tappar jag bort. Fredag var ute. Du tappar mig helt. Fredag var ute. Sen söndag natten till måndag, då var vi här. Kontoret och jobbade lite. Logiskt sett var du ute på lördagen. Faktiskt. Ja, det var jag faktiskt. Ja, smart. Smart. Ja, men jag satt här med Erik och jobbade lite med vår YouTube. Så vi var här. Vad har du gjort då? Du har, jag har flyttat. Jag har flyttat. Mm. Jag har bara flyttat. Ja, nej, det var inte så jävla skönt. Det är väldigt tråkigt. Skönt för gjort. Ja, så är det ju. Minska stressen till barnet kommer. Ja, det var så inte så jag kände. Och nu är det ute. Jag har ju så jävla mycket kläder. Det är helt sjukt. Jag är helt sjukt. Nähä. 7 eller 8 påsar, fulla svarta påsar med kläder. Har du skaffat på dig mer kläder sen du flyttade från mig? Det vet jag inte. Jo, det har du. Det måste jag ha gjort. 4 påsar, varav 3 kastades, tror jag. Ja, och nu har jag 2 stycken som kastpåsar. Just det. Så jag tänker, Fille, om du vill ha några kläder. Om ni ska komma hem till mig ikväll så kan ni kolla det, lite. Det vill jag göra. Ja, det kan du göra. Vad blir för mat ikväll? Jag har hört att vi ska äta middag. Jo. Hämtmat. Hämtmat. Ja, men det är bra. Eller hur? Ja, det funkar. Ja. Ja. Vad vill du ha för hämtmat då? Nej, det spelar ingen roll. Vad som helst. Kinamat. Kinamat funkar. Bra. Ja, ja, det var ungefär samma. Ja. Vet du vad jag åt igår? Sushi. Åt det sushi? Ja, friterad sushi. Friterad. Ja, men det är fortfarande sushi. Vad heter det? Så här, friterade räkor. Ja. I rullar. Vad tyckte du då? Skitgott. Eller hur? Ja, men det friterat tycker jag är gott. Det har jag alltid tyckt. Ja. Men det är fortfarande sushi. Alltså, sushi behöver ju inte vara råfisk så. Alltså nej. Sushi är ju en väldigt stort begrepp. Det är samma sak som hamburgare. Ja, jag kanske inte faktiskt tycker om hamburgare med gurka. Nej, det är sant. En annan hamburgare. Ja, det är sant. Friterade hamburgare. Det har jag sett. Ey, vad RMM gjorde det? Bra. Det såg skitgott ut. De la den i så här, vad heter det? Ja, panering och sen friterade den. Ja, jävlar. Och så kan du doppa en ostsås eller någonting. Nej, fan. Det, nej, det blir too much. Ja, det blir det. Det blir too much. Jag scrollade lite på TikTok förut. Mm. Och så kom det upp, för jag var inne på så här dödsolyckan som var på Jetline eller vad det heter. I Gröna Lund. Mm. Ja. Ja. Mm. Och så scrollade jag ner den och så kommer det ett nytt dödsfall. Mm, idag? Ja, på Skara igår. Sommarland. Ja, jag såg det. Va? En 10-årig grabb som drunknar. Mm. Fy fan. Vi vet du vilken bassäng? Det var väl barnbassäng, va? Det var den här har ni varit på Skara Sommarland? Ja, någon gång år, typ. Ja, men alltså det är samma jävla bassängen som fanns då. Okay. Då är det en stor bassäng, så kommer det vågor. Nej, var det den? Ja, den var det. Mm. Och sen hade de klagat på att det var typ, de hade tryckt in för mycket folk där. Fan, ja, men det kan jag väl hålla också med om. Mm. Det är samma sak när man går på ett vanligt badställe. Nu gör ju inte jag sånt längre, men när jag var liten. Och det var fullt med ungar liksom i en bassäng. Mm. Det är ingen som ser om en unge drunknar. Nej, så är det ju. Det är livsfarligt för fan. Ja, verkligen. Det har varit mycket drunkningsolyckor. Får ju upp på tidningen hela jävla tiden. Ja, var och varannan dag tycker jag får upp. Du har inte ens Aftonbladet, va? Nej, jag går inte in och kollar. Du går aldrig in och kollar sånt där. Absolut. Du vet inte vad som händer i världen. Nej. Ja, ska jag berätta här? Jag är så obrydd. Ska vi köra lite vad som händer i världen då? Ska du få hänga med lite, Fille? För du... Okej, då kör vi först här. Så du, vadå? Så du hänger med. Rasmus världsnyheter, partonto. Okej, då kör vi, Fille. Ja. Du vet att... jag vill säga då bara. Vart är det krig just nu i världen, Europa? Fortfarande Ukraina kanske? Ja. Ryssland. Yes. Mm. Sen finns det 2 till länder som håller på... Afghanistan kanske, som vanligt.
Nej, men det är ju, du vet vilka jag menar. Ja, Israel, Palestina. Ja, visst då. Fortfarande. Fortfarande. Ja. De har ju varit fan ett år typ. Ett år, Ryssland och Ukraina på 4 år typ. Ja. Ja. Sen har vi faktiskt en OS-medalj till Sverige. Sverige i simning. Bra! Det vet jag. Och pingis. Och pingis. Nej, och, nej, han har inte vunnit den. Han fick nej, så han fick inte en silvermedalj. Jo, men jag tänkte men på guld. Men du sa medalj. Jag tänkte på guld. Ja, men nu jag sa du inte det. Men pingis, han fick pingis, en tvåa, ja. Mm. Såg ni? Vad heter han då? Trull. Truls. Han har nu blivit internationell på riktigt. Jävlar. Ja. Jag, såg du sista dagen? Bror! Jag satt och garva för mig själv. Det var det första gången jag tänkte, fan, det här var ju kul att kolla på. Alltså, fan. Jag har aldrig kollat på pingis förr. Och så droppar den där grabben in. Jävlar. Ja, men det är det sjukaste jag sett. Och han mötte ju alla de här kineserna som är kungar. Det är också kineser som är kungar på pingis, känns det som. Alltid. Mm. Jag vet inte varför. Det var en kines som vann, tror jag. Ja, men han var ju inte rankad etta som han slog ut i kvarten, va? Nej, det eller vad det var, han var inte chockad som när han vann det. Helt galet. Sen fick vi... jag är helt ute och cyklar, men jag tror volleyboll var någon sån här OS-medalj på också i Sverige. Sen... ja, men lite... Vi har, Sverige har fått lite OS-medaljer. Har inte Sara Sjöström fått 2 nu? Det vet jag inte. Hon tävlar med. Hon är duktig på att simma i alla fall. Där. Vet ni vad det var för tävling då? I simning? 100 meter. 100 meter, ja. Ja, det är TikTok, eller hur? Ja, tror jag. Ja. Det tror jag. Ja. Vad tänkte du säga? Nej, att hon egentligen inte skulle göra det från början. Egentligen från första början skulle hon inte göra 100 meter fri sim. Hon säga, jag kör bara. Nej, hennes coach sa att hon skulle göra det. Jaha. Och så vann hon. Och så vann hon, ja. Ja, det är bra. Men har ni inte sett han turken i skyttet då? Bror, jag tänkte precis säga honom. Det är jävla cool. Det var fan det kungligaste jag har sett, alltså. Helvete. Men så här, egentligen, vad behöver du mer för att vara en bra skytte än en pistol? Alltså så här, folk som glider in där med jävla ögonmått och... Jag såg det, de som har byggt egna grejer. Ja, en ögonlapp som går där. Sen glasögon som går runt så här. Runt upp huvudet så de får sikte där. Aj. Han körde bara 2 vanliga glajer. Lite öronproppar. Sen bara... Boom, finns en silver. Silvermedalj. Men han vann ju 2000, vad det nu stod, 2008 eller 2008. OS? Ja, han har vunnit OS tidigare. Ja, han såg ju verkligen inte ut som någon... Riktig morbror. Ja, riktig så här, som bara lila och lagar mat hemma till familjen. Och en vanlig familjefar typ. Ja, typ. Som går ut i garaget och skjuter lite. Så vinner han OS-medalj. Det fanns, det. Ja, där har vi. Bra, Fille. Det kunde du. Han som förlorade på grund av sin penis. Har ni sett honom? Förlora vad då? Höjdhopp. Nej, slog han ner ribban med... Nej. Han slog ner ribban med sin penis. Nej. Han hoppar. Han är bra höjden. Mm. Men penisen sticker ut lite. Och drar ut hela jävla stången. Så han åker ut på den. Då är man i alla fall känd av en... Ja, en bra grej kanske. Ja, så om kan det är ju... bra att ha stor penis liksom. Ja, men det var ju att den stod ut lite. Han hade stånd. Ja, just det. Han hade stånd. Nej, hade han inte. Nej. Jo, men vänta, med höjdhoppningen. Han svensken som nej, kör. Men det är stavhopp. Eller han amerikanen som kör för Sverige. Det menar stavhopp. Nej, var det höjdhopp? Ja, nej, det är stavhopp. Armand Duplantis. Ja, exakt. Ja. Han var ju nära på att slå världsrekord. Sitt eget, ja. Sitt egna världsrekord. Ja, sin egna, ja. Han har slagit 10 stycken. Han har ju varenda jävla världsrekord. Han slår ju sig själv hela tiden. Men han har det varit den finalen? Det vet jag inte. Jag går ju också in på TikTok. Jag vet inte om det ens är någon final där. Jo, eller? För fan. Uh-huh. Kan ju vinna guld i allt. Ja, men han har ju redan guldmedaljer. Ja. 10 gånger. En till. Ja, exakt. Okej, så ska vi se vad vi har mer. Lite skjutningar och sånt, absolut. Men det är väl inget världsproblem. Det är ju vardagsmat. Det är så sjukt att man säger det nu. Förut var det ju brutalt. Vardagsmat. Vi har men det är väl inte så mycket mer som händer i världen, va? Du hade ju koll. Det är OS som är den stora. Ja, vart det var, det är Paris. Vad sa du? Paris. Paris, bra Fille. Mm. Hur många ringar i OS-symbolen? 5. Bra Fille. Hur många är på Audi? 4. Ja, det är det. Tack. Jag tänkte 3. Tur att tänka. Ja, kul om du hade haft fel. Ja. Och sen mitt favoritband Aerosmith, de lägger ner. Va? Nej. Lägger Aerosmith ner efter typ 30 år. Ja. Där man lägger ner. Ja, det är typ 30 år. Yeah, I could stay awake just to hear you. Det här är fel film, men jag har någonting som jag måste berätta för dig som du kommer bli glad över.
Jag har kollat på Interstellar 2 gånger på 4 dagar. Ja, men jag sköt som fan till den för första gången någonsin. High five. Yeah. Nej, alltså jag var tvungen att se den en gång till med en annan kompis för han inte heller hade sett den. Och jag grät en gång till. Två gånger och jag gråtit i skitfilmen. För jag berätta när du gråter? Ja. Är det när han kommer tillbaka och tittar på sin dotters videoinspelningar? Eller han går fram till sin dotter och hon är 90 år typ. Och han bara gråter och gråter och gråter. Jag börjar typ och han inser att han inte kommer hem. Det är hem. Så jävla sjukt. Alltså den är... Eller när... då kanske man inte vet att han ska komma tillbaka om man sett den en gång tidigare. Men när... vad heter han? Doktor Mann. Mm. Skallar honom så han håller på att dö. Mm. Då var det så här också. Bara, nej, fan, jag kommer inte ihåg att han överlevde. Nej. Det var också så här sjukt att han överlevde. Jag vet fan. Sjuk film. Sjuk ja, film. Är den är topp 4 av mina favoriter just nu. Mm. Och den har inte varit på topp 10 förut. Nej. Så jag vill bara säga det. Ja, men det, jag är glad över att höra det faktiskt. Ja, för, den är brutal. Alltså, er som inte... Jag måste säga så här. Man måste nästan vara lite över 15 år för sig inte istället för att fatta någonting. För man är efterbliven om man är mindre än 15. De är efterblivna alla som är alla 15. Alla som är yngre än 15. Man måste tänka lite också i filmen. Så därför måste man vara exakt. Över 15. Man behöver vara över 15. Eller kanske IQ. Ja, exakt. Hör du högt IQ så kollar du på Interstellar. sen tänkte jag så här. Ni har inte sett From, eller hur? Jag har sett första men du har inte varit inne i det så här. Jo, första sjunde. Säsongen. Du såg första. Första sjunde avsnittet såg jag. Första och sista typ. Ja, typ. Ja, det kommer en ny säsong nu i alla fall. Säsong 2. Nej, jag har inte sett säsong 2. Nej, så det var, jag kände så här, det var ju tråkigt information ut till er två, för ni har inte sett det. Nej, nej. Men det är ändå, där har vi lite nyheter som är i världen. Jaha. Nu hänger vi med allihopa. Just det. Är det något mer stort som vi känner? Att Deadpool och Wolverine-filmen blev jävligt stor. Hallå, den? Den? Har ni sett den? Nej, jag har sett bara TikTok. Jag har sett hela filmen på TikTok. Ja, jättekul. Så, ja. Hatar att man får göra så. Ja, jag vet. Alltså i alla fall typ 2 månader att man inte får lägga ut någonting av filmen. Ja, jag vill se den. Men har den kommit på bion? Mm. Ja. I Sverige? Ja, den var ute i 2 veckor. För 2 veckor sedan. Ja. Bort kan man lägga ner den gratis? Popcorn time. Nej, inte jag heller. Du kan... Nej, jag vet inte. Man får hyra självklart. Ja, hyra för 300 spänn typ. Ja. Eller köpa måste du göra. För att du inte kan hyra. Ja, nej, men alltså, det var det jag tänkte. Jag tänkte hyra någonstans. Mm. Ja. SF Anytime. Hyra. Ja, såklart. Ska vi hyra tillsammans? Nej. Oh, biokväll kanske. Nej, jag går helst inte på bio. Det gör jag inte. Nej, men alltså biokväll själva. Hemma. Hemma hos mig. Vi tre bara liksom. Ingen jävla bio. Nej, jag funderade faktiskt på att gå serien själv. Själv? Mm. Det är lite... Det känns verkligen som en sak som du kan göra. Mm. Det är varför jag vill göra det. För att uppleva och gå på bio själv. Har du någonsin gått på bio själv? Nej, det är därför jag vill göra det. Du vill verkligen gå på bio jag själv? Jag vill göra det. Mm. Är det inte lite varningstecken att gå på bio själv? Jo, det är det säkert. Ja. Men varför ska du inte kunna göra det? Ja, du kan absolut göra det. Nej, men det känns lite konstigt. Ja, det är jättekonstigt. Det är jättekonstigt att gå och äta mat själv också på restaurang. Men det finns folk som gör det också. Mm. Du ska älska dig själv, så ta dig själv på bio liksom. Ja, jag vet att många har fått det uppdraget av sina, vad heter det? Partners. Nej, när man går på kurator. Vad heter det? Psykolog, tack som fan för den arsle. Ja, men det är många psykologer som säger så här, men det, gå ut och käka middag själv och gör lite saker som... Så, det är sant. Mm-hmm. Mm. Det kanske är bra, det vet jag inte. Jag har aldrig testat. Ja, jag kanske står den första gänget då. Jättebra. Mm, gör det. Ätit mat själv har jag gjort. Jo, det gått på pizzeria typ. Ja. Jävla kul det där. Det är nog aldrig varit hemma. Jag sitter nog aldrig på en restaurang och äter själv. Jag tar hem maten istället. Men jag gjorde det när jag var liten. Det jag kan göra i sådana fall, det är typ hämta mat och sitta i bilen och äta, absolut. Och lyssna på podd eller något. Det hade jag kunnat göra. Det brukar inte göra. Jag har ingen bil. På en... En social plats och göra någonting själv. Ja, det hade jag inte. Det är lite svårt. Så gå på krogen själv. Kan du det skulle jag kunna göra. Va? Vet du, jag och Erik testade en grej för några veckor sedan. Vi gick ut nyktra, helt nyktra. Och festa. Hur kändes en hel det kväll. Det gick ändå bra. Mm. Man får gå in lite en skådespelarroll. Men man går in i rollen att man är lite full. Ja, faktiskt. Det är ingen som bryr sig ändå. De är fulla, så de märker inte något. Men då var du inte själv. Nej, men vi gick ju själva. Jag är Erik liksom. Men då har du en ny utmaning. Ja, det var inte riktigt. Du har en ny utmaning nästa vecka. Du ska ut själv. Nej, jag ska inte gå ut mer. Nej, för vi ska gå på diet nu.
ett halvår. Ja, hörde du, då ska du... Det måste vi berätta om. Det får du ju vänta med i sådana fall. Nej. Jo, vi ska ha lovat följarna 100. Ja, men vi behöver spela in den tidigare. Vi kan behöva spela in den tidigare. Vad ska ni göra nu? Vi ska på en ganska stor diet. Det är inte bara diet. Nej. Det är inte bara en diet. Kan jag få gå och pissa bara så drar vi det här? Ja, kör ingen så länge. Den 16:e. Nej, 16 augusti. 12:e. 12:e för dig. Mm. Då är ett nytt kapitel i vårt liv. Mm. Om du har någon gissning, vad tror du kan vara? Om ni ska ändra diet helt och hållet så lutar det ju åt... Så här är det. Jag vet inte. Så här är det. Så här är det. Under... Varför ändrar du rösten för? Därför så det är... Nej, men det är min vanliga röst. Mm. Berätta rösten. Ja, men det låter mycket finare när man sitter och lyssnar nej, på nej, oss. Inte, nej. Nej. Okej. Okay. Men så kom jag nu. Ja, nej, det är så här att under många år så har jag... Man har alltid varit så här, oh fan, så här vill man se ut liksom, och så här bla bla bla, och man typ testar allt möjligt och det är så här, ah, sen kan man hålla det i 2 månader, sen går man tillbaka till bajs och det, lite så här. Mm. Och sen är det alltid så här, ah, men jag känner att jag sätter upp mål, men jag känner att jag aldrig, ah, men man är så här, ah, idag jag bestämt igår till exempel, ah, idag ska jag gymma, sen är det så här, idag jag orkar inte gymma, alltså. Mm. Så lite så där har det varit. Så man ibland har man lyckats med den kroppen man vill, ibland har man inte, och lite så här, lite svajigt. Mm. Så jag tänkte så här, okej. Okay. Då bröt jag ner lite så här, vad fan behöver jag i mitt liv för att lyckas med det jag vill med min kropp och med välmående och allt sånt där. Då tänkte jag, men jag vet att jag pushas av det, att ha någon i ryggen som frågar mig hur det går, hur allt sånt där. Mm. Och då tänkte jag, okej. Okay. Jag tar tag i den nu. Jag hittar en person som kan säga åt mig exakt vad jag ska göra, ringa mig, fixa så här, det här är enkla matlådor, det här ska du, alltså allt sånt där. Mm. Så då hörde jag av mig till Akurahim. Vet du vem det är? Tell me. Han är en gammal gladiator. En gammal gladiator är han. Ja. Som har han har den bästa fysiken jag sett. Alltså han har sagt, han har den fysiken jag vill ha. Så här känner. Alltså från svenska tv-programmet. Mm. Gladiatorerna. Gladiatorerna. Nu jävlar. Akurahim. Mm. Mm. Det är en bild på han. Skapligt. Livsfarlig. I alla fall, han är väldigt jävla duktig. Alltså han har 30 år erfarenhet och allting så här. 30 år har han kört. Right. Och han har, jag läser lite om honom så här. Han har varit verkligen så här. Han har gjort perfekt vad man ska göra i 30 år. Men han PT? Han är... typ PT och kostrådgivare och sådana grejer. Mm. Mm. Så han har ett program som jag tänkte, här, jag signar upp på den jävla skiten. Och sen får vi se vad som händer bara. Där han säger till mig vad fan ska göra. Vi kommer prata en gång i veckan i videosamtal. Planera upp veckan och du vet, allt sånt där. Oh, fan. Så sa jag till Fille bara med så här, ja, han finns om du vill. Han Fille bara, jag kör också. Mm. Så Fille och jag börjar nu. Från och med du kör 12:e och jag 16:e augusti. Nästa vecka alltså. Augusti, ja. Ja, nästa vecka börjar vi. 5 månader. Yep. Fy fan. Yes. Jättetufft arbete. Mm. Så det kommer vara ja, men gympass. Jag kommer hoppa på MMA igen. Det kommer vara kost. Mm. Det kommer vara ja, men typ så här, gå promenader och allt sånt där jävla skit. I 5 månader. Typ back to 75 hard for real liksom. Ja, fast i 200 days. För nu har ju han en app som man skickar in bilder varje vecka. Ja. Och du skickar in mått. Allting. Och jag såg att han hade så här en inköpslista. Vad man ska köpa. Alltså han skriver, exakta grejer. Ja, så jävla viktigt. Och han kommer göra matlådor. Och han kommer så här skicka ut hur man gör vissa övningar. Och vad för övningar. Och hur du ska jobba med kroppen och allt möjligt. Så jag känner så här, man det skadar inte att testa. Nej. Jag vet men inte. Är det skräddarsytt per person? Ja, exakt. Det skräddarsytt per person. Man har svarat på massa frågor för att han ska skräddarsy ordentligt. Ja, så du kommer svara på hur din livsstil ser ut. Vad du gillar att göra. Vad du inte gillar för mat. Vad du inte gillar för alltså, att göra för övningar. Och så får du skräddarsytt. Och sen kommer han bara så här, hör du, har du gjort det här idag? Hallå? Du säger men en sån. Och då blir man, okej, jag måste, man blir lite sådär. Ja, men man vill ju, ja. Och så har jag funkat lite när jag körde innan. Typ, när du, så jag har försökt få med dig eller dig när vi har kört. Kommer du när du har gymmat? När vi var små och mindre. Ja, men det blir ju mycket enklare att köra när man har
ett litet community. Ja, men en polare i röven som ber en eller säger åt dig. Ja, men som är alltid så här, du, inte så här, vill du gå gymma, utan du, jag är på gymmet om en kvart. Ja, du, ja, men exakt. Är du där då? Ja. Lite så där. Mm. Så det, jag vill bara, jag känner nu, du vet, man ska bli farsa. Jag har varit så jävla ohälsosam nu. Jag bara skitit i allt liksom. Mm. Eftersom jag trodde jag hade cancer. Skit i allting. Ja. Jag skit i allt och jag bara, nu dör jag. Fuck det här livet. Wow. Dock, men det var IBS. Ja. Ja. Dock många skrev till mig att läkarens ursäkt säger att det är IBS. Alltså du vet, man orkar inte. Man orkar inte gräva sig. Eftersom det inte är liksom så mycket dåliga värden i kroppen. Så är det såhär, IBS. Ja. Next. Ja. Lite så. Ja. Så man vet ju inte vad det kan vara. Nej. Men det märker man ju. Så det är, vi kör på det här, Fille. Mm. Till nyåret är vi nya människor. Nej, det är i samma människor. Det lär ni nog vara. Om 4 månader. Alltså, det hinner hända grejer. Det hinner hända jävligt mycket på 4 månader. Mm-hmm. Mm. Och speciellt så här, nu är det ju, och det hade ju, nu, ingen av oss är ju otränade. Utan vi alla, du har ju någon grund. Du har ju aldrig, det är så, ja, du har ju inte, ja, du har gymmat förut, ja, och du har ju muskler. Men det jag tänker så här, vi har ju en grund, fan. Ja. Så det kommer hända snabbt på oss. Ja, men inte helt. Muskelminne har vi ju också. Och jag kände ju bara skillnad på 2 veckor när jag körde kano. Ja, exakt. Men sen var jag tvungen att sluta för jag trodde jag skulle dö. Jag hade ingen ork. Nej. Men skulle jag komma tillbaka, men det, in my ass. Jag trodde jag skulle dö. Vakna så här en dag bara. Kroppen är chockad. Jag ställde mig upp och bara, nej, jag svimmar. Kroppen bara, du öppnar kylen, ta en Benjerry nu. Ta en Benjerry. Ja. Och nu mår bra igen. Nej, men det ska bli kul att testa lite. Mm, det ska faktiskt. Det. Vi får se vad som händer. Det är good luck i sådana fall. Tack så mycket. Ja, och tack vare, och att man gör det här. Nu kostar det lite pengar. Mm. Men man lär sig av det. Mm. Alltså tack vare att vi kan få kostschema och vi vet exakt hur man ska göra, sen ska man ha det som en livsstil. Så det blir det lite som en mall. Men det blir ju det. Mm. Så lär man sig lite av det också. För jag vet, hans argument var typ så här: det här är ingenting. Alltså jag lär ut en livsstil som är ändå man kan hålla. Mm. För du vet, de här som tävlar, de kan inte hålla det, de kan inte hålla det mer än en vecka innan det blir farligt liksom. Nej, exakt. Och då finns det mycket dieter som är så här, under lång tid så är det farligt. Mm. Och jag vill ju ha någonting som är så här, det här kan hållbart, gå tillbaka. Liksom. Alltså, men hållbart ändå. Om du vet, så här, är det så att man ska ut och äta på restaurang, så kan man göra det. Mm, det så här, jag vill inte bara nej till allt, utan så var det i 75 hard. Då var det kväll nej till allt. Ja, kommer jag ihåg ju, så vilken diet jag än börjar så blir det för mycket. Ja, exakt. Och kommer ihåg när vi körde 72 Hard? Mm. Och när vi slutade, vad vi gjorde då? Mm. 72 Hard, då är det inget socker. Mm. Det är perfekt mat. Det är perfekt träning i 75 dagar. Plus att du ska göra en massa andra grejer utöver det. En massa side missions och grejer. Ja, läsa och grejer. Skit. Alltså, det var jättestrikt var det. Alltså, du fick inte ens en enda kite. Ingenting. Nej. Och på dag 65 eller vad det var, då skete vi allting. Och nästan klara. Köpte giflar. Köpte Max. Bullar. Köpte godis. Ja, alltså det var allting. Vi bara vräkte i oss. Mm. För vi stod att det utanför hemma kväll typ 10 minuter. Bara fuck. Ja, för att vi förbjöd oss själva. Mm. Och det är så här. Ja, han kommer ju lägga in cheat days och sådana här grejer med. Och men så här, nyttiga. Ja, men typ så här, man behöver inte kanske vräka i sin familjepizza då. Nej. Men så här, det här kan du äta utan problem i måttlig mängd och så här. Ta en glass. Men det finns ju smarta val med glasser. Typ de här glasserna vi köpte när vi bodde ihop. Vad fan heter de? Nix, ja. Mm. 350 kalorier, en hel jävla. Istället de är ju fett goda. Ja, istället för en jävla Benjerry för 1000. Alltså det finns ju alltid. Ja, det finns alltid alternativ. Ja. Och nu, nej, jag vill bara känna, jag vill komma in, jag vill vara fräsch farsa nu. Och försöka vara pigg och du vet så här. Jag vill börja dricka kaffe och komma inte underfund med. Jag vill det. Jag vill verkligen det. Mm. Jag började, vet du vad jag började med? Du och din IBS-mage, om du nu har IBS, ska ju verkligen inte dricka kaffe. Det kan märker jag då. Jag har slutat dricka kaffe och jävlar vad bra magen mår. Är det så? Ja, och skojar du eller? Men du är sjuk också, jag läste att kaffe kan vara bra för kroppen. Mm. Skitbra om du har IBS. Nej, så kanske 8 koppar om dagen kanske inte är så bra. Nej, men det räcker med att dricka morgonkoppen och sen skita på mig. Nej, men det funkar. Kaffe är ju så. Ja. Kaffe är ju tömmande för magen. Det. Och har du IBS så kan jag verkligen säga börja inte dricka kaffe. Men jag vill testa. Ja, du kan ju testa det fram. Kör det, vet du vad jag har börjat med? Det här är inte ens närheten av kaffe, men jag börjar med, vad heter det här då? Te, ja. Jag börjar med te. Ja. Nej, men det finns på Espresso House en chia. Chai latte. Det kan ju vara typ 2% kaffe. Det är 100% socker. Jag vet. Men den var väldigt god. Det är skitgott. Ja, det var jättegod. Det är bara för att det är socker.
Ja, det måste ju vara det. Om du testar och dricker bara en svart kopp kaffe liksom. Det är det jag dricker. Då blir det bäst som fan. Mm. Men om man smakar kaffe då. Du har inte mjölk i heller? Nej, inget. Nej, jag vill ha lite mjölk i, tror jag. Mm. Ja, det kan man ju ha. Ja, det vill inte få. Nej. Och sen lite sockerbitar. Ja, nej, ingen sockerbitar. Nej, men nu har vi faktiskt kommit till det här stadiet att du är ju sist av Hitta solen. Just det, vi är fan för det. I dagens program så är det min tur att utsättas för de här heta frågorna. Mm. Ja. Så vi har bett ut lite frågor. Mm. Både du och jag, va? Jajamän. Har du sparat några? Nej, jag har inte göra det. Du har inte göra det. Men jag har fått massa frågor. Jag kan börja. Borde jag vara nervös? Det kan du gärna göra. Om du ska vara nervös? Mm. Det är klart som nej. Fan du ska... Alltså det, nej. Det flesta är så här sex frågor, men det är så jävla tråkigt att svara på. Nej, det var typ sen för oskulden. Ja, det finns podd 4. Där kan du läsa ja, den här för oskulden på toaletten och drog ner en tjej och blev utkastad. Det finns. Det finns mycket. Nu svarar jag på din fråga. Men nu har jag en fråga här. Mm. Fuck, marry, kill. På Rasmus flickvän, Filles mamma. Ja. Och din egna mamma. Och min egna mamma. Ja. Tänk på jag dödar morsan. Jag dödar min morsa. Men nej, det finns inte ett enda scenario, ett enda multiverse att jag varken ligger med min morsa eller gifter mig med henne. Varför? Det är min morsa. Ska du döda henne istället? Ja. Du dödar din... Är du seriös nu? Mm. Du dödar din morsa. Det säger ju inte att jag vill döda morsan. Men jag vill fan inte heller gifta mig med henne eller så. Men ligg med morsan då. Ja. Nej, men ja. Ja, den där var jobbig. Mm. Kör. Vad jag än säger så blir det fel. Ja. Vad jag än säger så blir det fel. Ja, nej, men jag får väl flytta till Alabama och gifta mig med morsan. Jag ändrar. Jag gifter mig med min morsa. Ja. Ja, äckligt. Mm. Nu blev det så. Ja. Sen tar jag skilsmässa. Ja. Det får jag göra. Ja. Så. Ja. Ja. Sen då? Ja, jag får döda Emily då. Du dödar Emily. Mm. Och sen gifter du med en Filles morsa. Jag ligger med en Filles morsa. Ligger, ja. Han gifter sig med sin morsa. Ja, du gifter med din morsa och ligger med Filles morsa. Ja. Ja, för då behöver jag ju inte ligga med min morsa. Nej. Det är nej. Där jag är ute efter att inte vill göra. Nej, exakt. Så. Mm. Tack för ditt svar. Ja. Gå vidare. Ja, fy fan. Vad är det konstigaste stället du har skitit på dig på? Jobbet. Det var bra. Ja, jag skiter på mig på ett par ställen. Ja, det skevaste och jobbigaste stället var nog på min plats när jag satt ner och jobbade. Var det någon som hörde eller liksom märkte av det? Nej. Du fick inte gå hem då? Jo, jag sa till chefen, hörde jag går hem. Du sa inte att du skit på honom? Efter han gjorde det. Ja. Typ 2 veckor efter. Han bara tittade på honom. Bara. Ja. Men hallå. Det är på väg till jobbet har jag skitit på mig också. På gymmet. Ja. Det är 3 ställen. Ja. Men det är ju då det jobbigaste. Nog, fan, du har nog rekord på att skita på det mest. Det tror jag. Ja, då ligger nog vi fan delad första. Jag skiter på mig en gång. En gång? Ja, men sen när jag gjorde luftfacet har jag skitit på mig. Men då gills väl inte. Ja, 3 gånger då har jag skjutit på mig. 3 gånger då. 2 luftfisar. En var ju när jag sköt iväg en bajskorv. Jo. Ja. Och en var ju när jag skulle fånga en fis i en burk och skjuta i burken. Det berättade jag för en kompis. Han bara, nej, omöjligt, det har han inte gjort. Jag bara, jo, det finns. Ja, men det var inte mig vi skulle... Nej. Det är vi tagit. Hur mycket pengar får du från podden varje månad? Efter skatt. Det är lite olika beroende på... I snitt. I snitt blir det väl ändå en 6-7. Mm. Ja, mellan 5 och 7 i snitt. Efter skatt. Av podden. Mellan 5. Och då räknar du med Spotify-inkomsterna och YouTube-inkomsterna från podden. Det är det ju. Mm, och då har han 10 då. På sin höjd. Mm. Okej. Okay. Det är så mycket. Nej. En månad har vi fått 10 från allt. Säg mellan 5 och 8 då. Ja, i snitt. Men det mesta jag har fått är en månad på 10. Mm. Jag har en till här, får jag köra den? Nej, jag måste köra min först här. Konstigaste runkmaterialet du har använt. Exempel med hjälp av trosor, BH, bild, hennes skor med mera. Va? Ja, runkmaterial. Alltså om du typ... Hållt i något annat samtidigt med runkat. Luktat på trosor. Ja, men någonting. Typ trosor eller om du har typ kollat på något konstigt. Jag vet inte fan. Något du har använt liksom. Bett morsa hjälpa till.
Ja, men någonting som är... Ja, men det här är ju fan inte okej att ta med och ta upp i podden. Det är fan... Ja, berätta då. Nej. Nej, men jag kan inte säga sådär. Jag pass. Du kan inte passa. Ja, men... Nu har du redan inlett. Ja, men hentai. Tecknat skit. Det är ju konstigt. Ja. De har väl hänt gjort någon gång. Jag förstår. Någon gång liksom där. Jag förstår. Så. Ja, ja. Jag ska inte... Yes. Men alla har varit där någon gång. Testat liksom. Okay. Det är konstigt. Okay. Man har ju testat liksom. Okej. Okay. Ja, ja. Det har inte du gjort. Okay. Ja, det är inte din tävling. Nej. Ja, ska vi gå vidare? Ja, men vad fan, det är bara du som gör det stelt. Du gör det ju skitstelt. Det var med flit. Ja, men det är väl klart, men det är ju inte konstigt. Nej. Nej, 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 nej. Okej. Det roligaste är att han bara försöker få det. Men det är ju inte konstigt. Nej, jag säger inte det. Jo, det gör du. Jag försöker bara göra det stelt. Ja, men gör inte det. Det roligaste är situationen är att jag försöker stelt. Han försöker bara försöker att det inte är tyst. Han bara, försvara sig. Nej, men du är inte den enda som har gjort det här förmodligen. Nej. Om Bossan och Rasmus hade haft en pistol mot huvudet, vem skulle du välja? Och inte att skjuta. Att inte skjuta. Om jag håller i båda samtidigt så skjuter jag båda. Nej, men nu måste du, vi säger så här, du håller i varsin pistol. Mm. Ska skjuta mig eller Bossan? Vem skjuter du i huvudet? Vem jag skjuter? Ja. Bossan, hallå. Men vad fan? Ja, men han har ju bott med mig. Ja, det är just därför jag överväger att inte ta dig. Han vill döda dig istället. Ja, för jag vet vilken jävla människa som är bakom det där liksom. Nej, jag vet inte. Du hade skjutit Fille. Men hallå? Alltså det, nej, det, jag hade nog vridit på skaftet och skjutit mig själv. Bra. Det alltså. Finns inget, det, jag går utanför boxen på den. Och då hade jag pustat ut. Sen, fan. Oh, skönt. Tack. Tack som fan. Ja. Nej, men jag tar mig själv på den. Mm. Ja. Mm. Dyrast du äger? Ja, ska vi se. Förutom mobiltelefonen. Mm, jag håller på att säga den. Den är ju svindyr för fan. Mm, det är det. Det är det dyraste man äger i princip. Mm. Fan äger jag mer? Ja, en dator. En dator? Ja. Mm. En dator? Ja. Mm. Okej, okay. En liten deep fråga då. Är du beredd? Oj, jävlar. Ja. Mm. Mår du dåligt över att du är kort? Det var inte frågan. Jo. Jag orkar inte med såna frågor. Nej, men det, mår du dåligt? För nej, att det... varför skulle jag göra det? Nej, jag vet att du inte gör det. Ja, men, nej, men, okay, ja. Nej, men grejen är väl så här att folk som antyder på att man ska må dåligt för att man är kort. Mm. De är dumma i huvudet. Mm. För jag fattar inte grejen. Jag såg en TikTok som är så jävla bra tycker jag. Mm. Om det här med längd, storlek, hur tjock eller smal man är och så vidare och så vidare och så vidare. Mm. Längd kan du inte göra något åt. Du kan göra något åt hur du ser ut. Det var kroppsligt sett. Det var exakt det jag tänkte säga. Ja. Men sen ska man ju inte shama någon här och var för den. Men i och med att folk antyder på att jag är kort hela tiden. Mm. Inte för att jag blir kränkt över det. Men det är ju inte typ av body shaming. Mm. Men korta får man så kränka och hugga på. Men inte någon som är fet. Det är faktiskt jävligt bra. Så den frågan blir jag bara så här mer och mer triggad på. För nej, varför skulle jag bli... Ja, för så egentligen så här. Den här frågan... Mm. Nu tror jag inte den menar att vara så elak. Nej, det tror jag inte. Men det är ju samma sak. Hon hade lika kunnat skriva så här. Mår du dåligt över att du är tjock? Mm, exakt. För att om man hade ställt det till någon annan. Alltså någon som är fet. Mm. Det är ju i princip samma fråga. Jag tycker det. Där kan du i alla fall göra någonting åt. Det är nästan värre att fråga att om du mår dåligt om du är kort. För det kan inte göra något åt. Nej, exakt. Jag såg den här TikToken i alla fall. Då var det en kille som gick runt till brudar och frågade. Ja, men... Är det storleken betydelsefull? Vilken storlek? På penis. Aha. Ja, och alla bara, ja. Mm. Ja, men du är små tuttar. Ja, exakt. Man kan inte göra något åt det. Nej. Alltså så här, ja. Ja, ja men det jag fattar. Det är faktiskt jävligt bra svar. Det gillar jag. Och jag har sett massor av sånt på TikTok. Typ så här. Någon säger så här, ja, är längd viktigt för dig? Ja, ställ dig på vågen då. Ja. Ja, exakt. De bara, jävla fitta. Ja, det är exakt. Ja, men då, så här, ja, vitt för mig är viktigt då. Mm. Ja, men ja, så det kan man ändra på. Jag, så här, ja. Ja, men det är samma sak faktiskt. Så det är ett långt svar på... Nej, ja, men jag tyckte det var ett väldigt bra svar. Det var det. Mm. Det var klok. Det var faktiskt det klokaste jag hört av dig. Tack. Jag blir stolt. Ja, snyggt jobbat. Min lilla dvärg.
Här. Men kom den istället. Det håller 5 minuter. Ja, det håller 5 minuter. Berätta om den mest stelaste dejten du har varit på. Åh, fy fan. Nu kan jag berätta med glädje. Och ni tjejer som är så här, var inte så. För det var... Vi träffades på Tinder. Mm. Så tänkte jag, ja, men vi drar väl och käkar. Ja, just det. På någon sushi liksom. Mm. Så möter jag upp den här bruden i rescentrum i Norrköping. Så går vi upp till Sushiyama i Norrköping. Det är ändå en kvart att gå. På den här kvarten så hinner vi prata lite grann. Mm. Men så här, det enda jag kommer ihåg hon pratar om är sig själv och hur dåligt hon mår psykiskt. Oj. Första 3 orden bara, ja nej, jag kan inte göra det här för jag mår dåligt typ. Mm. Eller ja, det här. Alltså så här. Och hela dejten vi satt på sushin, så var det gång på gång någonting med ångest, jag mår dåligt. Jädi. I 30, 40, 50 minuter. Oh. Och jag sa upprepade gånger, säkert 3 gånger. Ja, men jo, men vi behöver inte prata om negativa saker. Mm. Jo då. Hon var negativ. Mm, riktigt negativ. Mm, då blir som man negativ själv alltså. Ja, men som att jag skulle sitta och tycka synd om henne. Ja. Mm. Alltså, nej. Det är nog den värsta dejten jag har varit på. Mm. Du träffar aldrig henne sen? Nej. Aldrig. Nej. Nej. Det, ja, och sen var det väl någon dejt jag var på det och kollade på klockan hela tiden för att det inte var... Det var tråkigt. Ja, dejt? Jag har aldrig varit på dejt. Nej, det var länge sedan. Och det, ja, den första är bra att prata om. Det var, jag tror det är den sista dejten jag har varit på. Mm. Det är 5-6 år sedan. Du har varit traumatiserad. Nej, men tjejer. Så om ni går på en dejt med en kille, samma sak med killar. Det första ni gör ska inte vara offerkofta. Nej. För då, nej. Kan man kalla... så här, när jag och Emily träffades första gången, då hade vi skrivit kanske en månad eller två. Och sen var det, jag hämtade henne med bilen och vi åkte bil och satte oss vid typ ett gärde och satt och pratade i bilen och pratade och hade gött och grejer. Och sen skjutsade jag hem henne. Räknas det som en dejt? Ja, det skulle jag säga. Mm. Är det en dejt? Det är en dejt. Jag har också varit på bildejt. Ja, det är en liten bildejt kan man säga. Ja. Det är mysigt. Det var mysigt. Det var, jag kommer ihåg så jävla tydligt första gången jag träffade Emily. Då ringde Daniel i telefon. Mm. Och bara, för vi, du och jag hade, eller jag tror alla vi tre tror jag pratade om att vi skulle flytta till Dubai. Mm. Ja. Och ha podden där och YouTube och bara känna, ja men hur det känns att bo i Dubai ett halvår, ett år sedan. Mm. Ja. Och då så svarar jag han så här, men jag bror, jag kollar lite lägenheter och det är i Dubai och så här grejer. Hon hör allt det här. Och så kommer jag ihåg tydligt att hon sa typ så här: hur tänker du lite så här? Ja, men om du hade träffat en tjej och du ska flytta till Dubai, sa hon. Och jag bara, ja men jag tar det när det kommer, sa jag. Mm. Och så var det inte Dubai och nu sitter vi här och ska bli föräldrar om 5 veckor. Det är helt jävla sjukt alltså. Ja, i livet kan bara woof. Ja, antingen så är det en bra första dit eller en dålig. Så är det ju. Men var ni klara med frågorna där? Vi var klara med frågorna. Allt är färdigt. Det var din lilla heta stol. Ja, är det någonting varmt mer ni vill ha innan podd 100 så kan ni skriva det också. Om det är något så här frågestund eller vad fan. Ja, men, vad som helst. Har ni någon bra idé som vi kan göra typ ett helt poddavsnitt av? Ja, men, vi, eller typ så här, ett speciellt ämne som vi bara... Vi kör ett helt jävla poddavsnitt med det här ämnet bara. Ja. Och hittar information eller grejer om det här. Som vi gjorde med... Fast det var inte ett helt avsnitt, men det gjorde vi med... På konservationsteorier. Ja, exakt. Just det. Så vill ni ha något liknande, langa det i kommentarsfältet. Mm. Och så kan ni alltid skriva till oss tre på Instagram. Exakt. De finns här nere. Men som vanligt, om ni har tittat på den här videon så kan ni lyssna. Och om ni har lyssnat så kan ni titta. Bra. Med det sagt så fuck off. Fuck off. Ha det bra.